träet är ju väldigt enkelt att, ersätta. Det är ju bara att ta ett antal profiler och skruva dit nya. Till skillnad mot våra konkurrenter som gjorde väldigt vackra dekorerade lådor, parkeringslådor, så gjorde vi ett stadsberg av det här då med en helt ny funktion för stan. Vi fick alltså en sommartid, en gradäng och ett stort torg då, där man kunde ha uppträdande, man kunde sitta och titta på det här. På vintern så har vi snökanoner och har liksom kärkbacker.